tillbaka. Ja, men jag börjar redan nu för jag tycker att vi måste få upp energin här lite. Ja, det är bra, bra tempo. Du orkar ju inte så mycket mera. Du liksom sitter och väntar på ditt... Ja, jag vet. Och istället så säger vi hej och välkomna. Och nu är vi piggare än någonsin. Ja, för nu gäller det att hoppa högt och springa fort. Ja, det är det vi ska liksom ta reda på. Det kanske man inte ens behöver. Nej, nej. För jag kan ju säga att jag ganska intensivt just associerar planka.nu med att springa fort och hoppa högt. Och det gäller att springa från folk och hoppa över spärrar. Vi får se. Vi har ju Christian här från planka.nu. Välkommen hit. Tack så mycket. För de flesta är ju ganska bekanta med vad planka.nu är för någonting. Men berätta lite kort, vad är det för typ av, ja, vad ska man säga, organisation? Jo, det är det har två funktioner då, kan man säga. Och det ena är att underlätta för plankare helt enkelt. Och den andra är att driva opinion och för nolltaxa i alltså avgiftsfri kollektivtrafik och ja, propagera för det liksom. Så då är frågan, handlar det om att springa fort och hoppa högt? Nej, jag tycker att planka, det är väl ett sätt att slippa springa då. Eftersom att vi har en p-kassan då som är som en fond, en bötesfond som man kan gå med i. Och det betyder att om man råkar ut för att man träffar kontrollanter så behöver man inte springa därifrån, utan man kan ta det lugnt och så betala fonden böterna om man är medlem. Aha. Och vad kostar det att vara medlem? 100 kronor i månaden. 100 kronor i månaden. Mm. Så då alltså för 100 kronor i månaden så är det bara planka hejvilt, åker man fast så pröjsar ni det? Ja, utan en självrisk på 100 kronor också, men annars så... Då är det lite sån skadeförsäkring också då, så att man slipper ramla ner för rulltrapporna eller bli indragen i något slags rum eller så. Ja, tyvärr, jag har inte kommit så långt än, men vi får jobba på det. Ja. Men men vad ligger böten på nu? Den är på 800 kronor. Den är fortfarande på, för jag hörde att det skulle chockhöja det till 3-5 tusen, ja, eller vad det var. Ja, vi har väl haft i kontakt med Vägverket och sådana som beslutar sånt där. Vi tror att den kommer vara kvar det, för det är liksom landets, de har normaliserat hela landet 800, så att vi tror inte att den kommer höja. Men vi får se. Hur, ja, då blir det dyrare att vara med helt enkelt. Om man, ja, ja, om det kostar 5 000 spänn. Ja. Men hur är det alltså i övriga världen, måste ni givetvis ha kollat då? Finns det gratis kollektivtrafik? Det finns... Det har varit lite experiment i bland annat, jag tror att det var någonstans i Italien, det var ganska länge sedan. Men just nu så är det faktiskt uppe till förslag i Oslo, som är liksom, ja, då är det en stor stad som Stockholm. För annars i Sverige så är exemplen inte så, det är typ i så här småstäder liksom. Så, och där det kanske bara finns ett par bussar, så då är det svårt att dra några, nej, det är svårt att dra några slutsatser sådär. För ni pratar alltså om just Stockholm för tillfället? Det är det som är själva grejen. Vi har tre lokalorganisationer faktiskt i Sverige. Östergötland och Göteborg och Stockholm. Jaha, okej. Okay. Mm. Alltså jag kommer ihåg när det här kom, alltså planka.nu. Hur länge har det funnits? Ja, det var en av de här höjningarna. Hösten 2001 så skulle man höja från 450 till 500. Det låter som att det är jättelänge sedan, men det är ju bara ett par år sedan. Mm. Och då så var vi några stycken som vissa plankade ibland. Och så, fast allting var ju väldigt individuellt, någonting man gjorde på sin egen kant. Men om man kunde göra någonting av det där och göra någon sorts protest mot det. Hade ni, kom ni överens om vad ni hade för liksom ideologisk idé bakom det här? Eller var det som från början att ni bara plankade och tyckte att man ska inte behöva betala, och sen satte ni ner och snackade ihop, eller märkte ni att ni tyckte på den samma? Tiden vi som drog igång det här, att vi var ju liksom politiskt aktiva då i syndikalistiska ungdomsförbundet på den tiden då. Men nu, och då planka på nu hörde egentligen till den organisationen också, men nu är vi mer fristående organisation. För det är inte så att man behöver tillhöra en speciell politisk färg för att sympatisera med planka.nu. Det viktiga är att man är intresserad av frågan om avgiftsfri kollektivtrafik. Och sen så är det säkert många som är med av att de tycker att de inte har råd att pröjsa månadskort. Liksom. Men av det praktiska skäl. Men vad är er grundidé då? Varför ska det vara gratis att åka kollektivt? Grundidén för mig är att ju högre avgiftstrycket är i samhället, desto mer tar man direkt ur plånboken på låginkomsttagarna och mindre blir solidariskt finansierat med skatten. Till exempel att det kostar lika mycket att åka även om man är hemlös eller om man är miljonär. Och just på tunnelbanan också så är det liksom en förutsättning för alla olika saker i staden. Nu har de till exempel tagit bort SL-kortet från socialbidragsnormen. Men samtidigt så har ni alla hört det här pratet om att hur viktigt det är att man söker jobb när man är socialbidragstagare. Och det där tycker inte jag hänger riktigt ihop. För då måste man tänka att kollektivtrafiken är nödvändig för att ta sig till de här olika jobben och sådär. Så att det är den tanken att kollektivtrafiken är någonting
en sån grundläggande sak i en sån här storstad. Liksom. Sen är det ju faktiskt alltså, en fin tanke som det gynnar ju egentligen all, det är ju en balans. Det ska tillhöras. Hej på det, tilläggas. Tackar att vi gjorde allt i våra makter för att få hit en representant från SL och även politiker som är ansvarig i den här frågan. Mm. Men de har alla tackat nej. Mm. Ja, det är tråkigt. Ja, det är jag har varit med om det förut faktiskt. Sådär. Att de har sagt nej? Eller? Ja, precis. Hur ja. Ofta har ni fått träffa i liksom, medier för att kunna debattera det här ordentligt med politiker eller ansvarig alltså, på SL? Nej, ingen gång i stort sett. Jasså? Ja, jag vet inte hur det är om det finns någon sån här policy. För det var ju, bland annat så hade vi anordnat ett möte på Kulturhuset för 2 år sedan tror jag det var. Där vi hade just debatter sådär, upplagt och föredrag om nolltax och sådär. Och det mötet var ju liksom polisanmält och det var så här, det här kan inte förekomma i stadens lokaler. Så att, ja, just då så verkar det inte finnas något intresse av att debattera, men det kanske finns nu, det får vi se liksom. För det där är en fråga, alltså hur har ni blivit mötta av politiker, alltså som organisation, för att det är ju indirekt en organisation som stödjer, kan man säga brott? Jag vet inte, rubriceringen brott är ju... Nej, jag tror inte, alltså det är inte ett lagbrott i sig, det faller under liksom ordningsstadgan. Civil och det här är faktiskt, ja, men det är en ordningsstadga att man kan få en böter för, till exempel kanske som nedskräp, alltså på samma nivå liksom. Ja, precis. Men vi har ju faktiskt blivit anmälda då till polisen ett par gånger, både i Göteborg och här, och ingen, liksom, ingen i juridiska systemet har valt att gå vidare, så då antar vi att det allting ligger... Ja, nej, men det finns ingenstans att prova det liksom. Ja, precis, eftersom det är onekligen så att, precis som du säger, det är ingen lagbrott, och skulle det vara fallet så... Ja, då kanske det inte skulle fungera liksom. Hur många medlemmar har ni nu? Vi har runt 600-700. 600-700 stycken i Stockholm? Ja, i Stockholm då. De andra städerna har jag inte riktigt koll på faktiskt. Det kan ju låta ganska lite eftersom att det är väldigt många som plankar. Det har man inte heller säkra siffror på, men det är ju mer än ett par hundra. Det kanske handlar om ett par 10 000 liksom. Men jag tror att det handlar väl om att folk har en viss sund skepsis om att sätta in pengar någonstans. Liksom. Vissa kanske tänker att de klarar sig bra ändå. Och framförallt att många tror att de kanske behöver bara planka den här månaden. För att den här månaden är kärv. De kanske har fått lite kneg från något sådant här visstidsarbete. Så går det inte riktigt upp den månaden. Så plankar man då. Men då kanske man inte går med i en organisation som liksom... Nej, sen så är det väl lite grann som med organdonation, att det är rätt många som tycker att det är jättebra. Det är klart man ska donera sin organ, eller det är jättebra, det borde vara gratis för kollektivtrafiken. Men just det här organiseras, det är lite skrämmande. Tänk om någon kan spåra en och sen sätta sidan, säljer man en av sina njurar kan man få en himla massa månadskort. Det är sant, så du menar att liksom sälja en njur... Ja, okej, det är därför. Ja. Men hur är det alltså? 600-700 stycken medlemmar här i Stockholm, som prisar 100 kronor i månaden. Mm. Och de har varit alltså fasta nu. Alltså är det en stor rullians? Får ni nya medlemmar och gamla hoppar av? Ja, vi har inte någon sån här jättekoll precis på hur det ser ut. Men det finns ju en del som har varit med väldigt länge och sen finns det andra som är med en bit i taget. Liksom. Mm. Det beror väl på hur man har det ställt och sådär kanske. Hur många böter har ni betalat i än så länge? Oj, ja det måste vara... Nej, det vet jag inte. Det är många. Alltså, ja, det är det. Men hur funkar det så rent ekonomiskt för er som organisation? För att de här 100 kronor i månaden, visst, det blir liksom, ja, det blir ändå en del pengar och... Ja. Nej, det går bra runt sådär. Och ingen av oss jobbar ju med det så att vi tar ut några löner sådär. Utan det gör vi förutom att vi studerar eller jobbar och sådär. Och sen så vi har en viss buffert då för att om det skulle komma höjningar. Och sen så har vi råd att lägga lite pengar på, trycka lite flygblad om nolltax, om idén nolltax. För det är ändå och väldigt viktigt. Och klistermärken har jag sett mycket. Ja. Mm. Men har ni kört någon sån här stor aktion någon gång? Typ, vi ses alla där 2 och så plankar vi så att folk får upp ögonen för det här. Ja, men det har vi gjort faktiskt några gånger på T-centralen. Det var ganska... Det var ett tag sedan senast. Vi får se om det kommer någonting nytt. Men det måste ju vara den svåraste stationen att planka på. För där, alltså, varje gång jag är där så känns det som att det är en fotbollsmatch. Just Sergels torg-ingången. Det är alltså det är bara självlysande. Du vet, det måste ju vara epileptiskt framkallande de där dräkterna man har på sig. Man ser ingenting. Det där är en intressant grej. Allting som har att göra med kontroller och spärrar och biljetter. De har ju både de här nya spärrarna som man inte skulle kunna ta sig igenom och vakter som vaktar spärrarna som man ändå inte ska kunna ta sig igenom. Alltså det börjar springa iväg jättemycket. Jag tror att det var
senaste 500 miljoner om året eller något sånt där, som en väldigt stor summa. Som också jag tycker att det kan vara bra argument just för att införa avgiftsfri kollektivtrafik. För det handlar inte bara om att planka.nu finns, det handlar om att folk plankar i övrigt. Och det handlar också om att det har inte fungerat. Liksom. Och pengarna är ju skön liksom, i stort sett. Och de pengarna skulle man faktiskt kunna omfördela till trafiken om det blev avgiftsfritt. Liksom. Precis. Men det här med att nå ut med sitt budskap, man kan göra såna här aktioner och man kan trycka upp lite flygblad och så, men det måste vara svårt annars om man inte vill, ingen vill debattera mer offentligt. Ja, nej, och men, hur får ni ut? Ja, men det är ju ganska mycket, jag tror att den mesta kontakt vi har haft med så här intervjuer och sånt har ju varit så här gymnasieelever som gör skolarbeten och sånt här. Det har vi gjort jättemånga och det kan också vara ett sätt, då går de hem och visar för sin klass och så får man ju ut då vad man vill på en liten skala. Då. Precis. Vet du vad, vi håller tummarna och jag ska faktiskt att det går vägen, så det var skönt med avgiftsfri trafik på något sätt. Ja, mycket bra tycker jag. Tack så mycket. Lycka till som sagt, och nu ska vi nämligen lyssna på lite mer musik. Ett band var här för ett tag sedan som heter Promise Divine och de ska köra en myspysig låt för oss.